Luka Silbom, Öspana. Emil Strand, Öspana. Elias Heidorn, Öspana. Elias, hela vägen. Frans Kjellberg, Öspana Deluxe. Bra Frasse, snyggt! Bra Frasse! Alva Solander, Öspana. Nej, det här är faktiskt en farbror Rödde. Ludvig Öppling. Öspana Deluxe. Nu ska han ta tiden. Nu vägen. Astrid in. Bättre på ytterskidan. Jajamän, bra. Mycket bättre. Nu ska han ha tiden här. Då har vi farbror Luka Silbom. Oj, oj, nu kan jag vidare. Oj, oj, veckans. Här har vi farbror Nora, va? Det är fru Nora, fröken Nora. Noris. Bra Nora! Ludde sista åket! Tydliga på ytterskidan! Följt oss! Snyggt, snyggt! Snyggt! Följt oss, Frasse! Ja, det sista åket. Följt oss på ytterskidan. Lukas Hillbom på ytterskidan!
heter Lukas Yttern, så har vi. Emil Strand, fram nu då, fram. Nej, syn. Vänta, vänta. Ja, det är alltså.